Jag pratade ju med Anders Malmrot här tidigare idag när vi gjorde Nyhetsmorgon. Då frågade han, vem tror du vinner Jämtlands stora pris? Och då sa jag, spontant så tror jag att Per Linderoth har en jättechans med Västerbo High Flyer. Då sa ju Anders att han kommer få mosaikface på utsidan så blir det världens körning. Jag vet inte. Vi får se. Per Linderoth, vilken grej det skulle ha för honom. Han kommer ju hem, han också, till Östersund om han skulle få vinna med Västerbo High Flyer. Vi får se. Nummer tre, Mosaic Face var ju annars det stora utropstecknet i värmningen. Och det är kul att säga det om den är med tanke på att, ja, att vi ibland är kritiska till hur han ser ut. Men det var som vi var inne på, vi hörde Adrian också, väldigt, väldigt nöjd. Det var ju smidigt och fint idag på Mosaic Face, och dessutom så såg jag ut att ha lagt på sig muskler. Fyra springer om, kolla på han. 12 år gammal är han, satt fast med krafter kvar i själva elitloppet och ser ut så här. Snack om att han tog det där på rätt sätt. Dagens dubbels andra avdelning, favoriten är nummer 4, Linus Boy. Det var lugna farter här i uppvärmningen också. Det fanns ingenting att anmärka på där, tycker jag. Och den stora snackhästen här i Östersund idag, ja, det är ju 11 Bison Spiro, och kolla på status på honom just idag. Han svävade fram över upploppet för Anna-Karin Rundqvist. Startbil idag, det är plus. Erik Adelsson har ju visat toppform idag också. Det var den finaste värmningen i dagens dubbel 2, nummer 11, Bison Spiro. Svarade jag på vem jag trodde skulle vinna egentligen stora pris? Nej, det var Per som frågade om jag svarade, ja, eller om vem jag trodde på. Jag tror inte ens jag svarade på det. Jag låter väl det vara. Strunt i det, helt enkelt. Nu snackar vi dagens dubbel. Anna-Karin Rundqvist kommer in med tårar i ögonen efter att ha varit och värmt Bison Spiro. Hon säger att hon aldrig varit på maken. Han känns så himla fin. Erik Adelsson är ju glad också att det är autostart. Det var ju nästan med fara för livet förut i voltstart. Så nu är han också peppar och uppåt. Det låter jättebra, kan jag säga. Sen så är Ove Anne Lindqvist jätteuppåt på. Har en väldigt bra känsla för nummer 2, Volevo. Det här är ju lite speciell häst. Men han blir inte chockad om hästen vinner. Men eftersom han har ett innerspår, eller ett spår långt nära vingen. Eller långt inner, ja, ni förstår vad jag menar. Spår 2 helt enkelt. Så är de första 200 meterna väldigt kritiska. Då måste Volevo få sköta sig själv. Då kan inte Ove Anne göra någonting. Kan inte köra på honom, kan inte ta upp honom, för då blir det galopp. Så det är lite kritiskt, men klarar de 200 meterna så tror OVA på Volevo. Aha. Vad är det sen? Dancing like the way you... Nej, jag kommer inte ihåg resten. Volevo, kan det vara någonting? Ja, om man... Jag går ju på Bison Spiro. Se ditt system då. Jag tror att vi har det grafiskt också för er där hemma om ni vill spela Anders system. Ja, Mosaic Face 3 och så 4 springer om. De har jag, så har jag ju kryddat det hela med 2 sorbet som jag har lite skrällkänsla kring. Och så sen Bison Spiro i dagens dubbel 2. Men bakom Bison Spiro så är Volevo en tänk på. Men det är ju den här första biten som Åsa pratar om. Han är väldigt spänd och det går inte att göra så mycket åt det, utan han måste sköta sig själv. Sen går det att köra för fullt, men det är många utvändigt som är snabba, så det kan ju hetsa upp hästen också. Patrik, om man inte tittar på trav varje dag, hur märker jag att det här är hästar som har tjänat många, många, många miljoner och är elitidrottsmän och kvinnor jämfört med de som startar i övriga lopp på V75 idag? Ja, man ser det, tycker jag, på hästarnas utstrålning, på muskelpaketen som kommer ut när de är ute och värmer. Det är ungefär som om du skulle se på en NHL-hockeyspelare som är ute och åker på isen, och så tittar du på någon som spelar i någon lägre division. Det är väl ungefär så även med travhästar. Det är ju otroligt maffigt att se de här djuren när de kommer ut och värmer upp bara. Och de ser så fina ut också. De är ju till åren komna, många utav dem. De är ändå så otroligt fina. De har gjort så många bra lopp och tuffa lopp i sin karriär, men bara springer om då, som gör sin 101:a start idag. Och den här hästen, Mosaic Face, efter alla tuffa lopp han har fått i karriären och ser ut som han gör idag, ja, då förstår man och får en liten påminnelse om varför man tycker om den här sporten så mycket. Och det där ivriga duggregnet, dimman som har legat över banan, upphör för en stund nu när det är dags för Jämtlands stora pris. Mycket nöje ni där hemma. Vi ska se till att njuta. Hoppas ni gör detsamma. Dags för start om 20 sekunder.
Dags för Jämtlands stora pris 2017. Adrian Colgini har tre Mosaic Face till start. Kristoffer Eriksson på utsidan med fyra springer om. Vad gör Per Linderoth invändigt med nummer ett Västerbo Highflyer? Nu har vi börjat. Farten har gått. Jämtlands stora pris 2017. Invändigt nummer ett Västerbo Highflyer som öppnar bra. Håller ut nummer tre Mosaic Face den första biten. Per Linderoth visar med tydlighet att han gärna kör den här positionen. Vidare till tredje nummer fyra springer om och Kristoffer Eriksson. Men vi har nummer ett Västerbo Highflyer där framme i täten. Med nio On Track Piraten i ryggen just nu. Nummer tre Mosaic Face är etta i andra spår. Andra ytter för nummer fyra springer om. Som hittade ner i ett bra slagläge. Tredje ytter. Där finns Daniel Rydén som kör nummer två Sorbet. Trea på inne nummer tio Oasis B. Upp till 500 meters passeringen så kommer vi upp till halvvarvet och gör upp kilometertiden 1.09,8. Och jag är på väg att säga att det var en lugn inledning för Per Linderoth för att det var inte någon vild kubbning om spetsen där framme. När tre Mosaic Face och Adrian Colgini nöjde sig med den där positionen. Nummer ett Västerbo Highflyer leder med 1300 meter kvar. Har nio On Track Piraten i rygg på ledaren. Först ytter nummer tre Mosaic Face. Andra ytter för 12-årige springer om som gör sin 101:a start i karriären. Lägger ner 10 Oasis B på innen. Har på utsidan nummer två Sorbet där bakom. Örjan Kihlström med nummer fem Tobin Kronos. Följt av nummer åtta Kadett CD. Nummer ett Västerbo Highflyer. Når 1000 meters passering. Gör det där. Han har dämpat ordentligt. Han körde 15 fart i 500 meter. Det innebär att 1000 meters passeringen har travat på en 12,5. Ut på slutrundan då med Per Linderoth i täten med nummer ett Västerbo Highflyer. Tre, Mosaic Face. Han får tugga på som etta i andra spår. Han har visat det så många gånger tidigare också att han klarar av den där positionen. Nio On Track Piraten just nu i rygg på ledaren utan lucka. Kolla på ett Västerbo Highflyer som ser ut som en rund miljon där framme. Tre, Mosaic Face. Adrian Colgini blickar över höger axeln. Har också mycket att köra med. På gång i tredje nummer två, Sorbet. Har med sig nummer fem, Tobin Kronos kvar mellan hästar i andra spår. Nummer fyra springer om. Längre ner finns också nummer 8 Kadett Zero, invändigt 10 Oasis B. 1 Västerbo Highflyer leder på vägen i den sista svängen i Jämtlands stora pris 2017. Nummer 3 Mosaic Face som finns på utsidan och är nu på väg upp på utsidan. Nu kollar på nummer 3 Mosaic Face. Och så galopperar han. Nummer 3 Mosaic Face. Han var på väg att gå i närkamp med Västerbo Highflyer som kommer galoppen. Längre ner provar också nummer 2 Sorbet fram i andra spår. 4 springer om så får gata fram nu. Nummer 1 Västerbo Highflyer leder när upploppet är kvar. Här kommer 12-åringen springer om upp på utsidan. Linderoth lite orolig. 4 springer om, provar. Fortfarande Västerbo Highflyer som sticker ifrån dem. Han är på väg att göra det. Han är hemma på mammas gata. Per Linderoth hemma i Östersund och vinner Jämtlands stora pris. Han gör det med nummer ett Västerbo Highflyer. Och jag har aldrig sett Per Linderoth så där lycklig. Det här är vilken stund för Per Linderoth att få köra en sån här häst och leda hela vägen i det största loppet som finns på hans gamla hemmabana. Den här stunden kommer han ha med sig livet ut. Han har vunnit stora lopp förut. Patrik, till exempel Blended Scotch vann han Anders. Ja. Vann han storchampionatet med och då var det egen träning. Ja, så är det. Det är ju en seger som förmodligen sitter varmare i hjärtat på det sättet i man har tagit fram hästen själv. Men just det här att få vinna, det här är ju the race här på hemmabanan. Och få vinna det då på det här sättet och få sträcka pisken i näven. Ja, läckert. Och han är så pigg även efter mål. Ni kanske hör applåderna bakom oss här och det är publiken nere på stallbacken som applåderar. En väldigt, väldigt pigg Västerbo Highflyer. Tränar gör Daniel Redén och hästen var alltså tvåa senast i ett försök och finallopp som kallas för Lilla Elitloppet eller Sweden Cup. Och idag var det många som hade lite tankar och frågor kring om man skulle klara distansen som var ett halvvarv längre, men det var ju inga problem. Och så det här galoppen i den sista kurvan på Mosaic Face som såg ut att koppla greppet. Jag tror, Anders, att man krokar ihop. Ja, det händer ju någonting. Jag tror man kör ihop hjulen helt enkelt. Ledarhästen och Mosaic Face, titta igen. Precis när han är på väg att springa förbi. Så tar Per Linderoth upp. Och man krokar ihop. Mm. Han travar inte perfekt Mosaic Face, det ska sägas. Nej, det han är just i kurvan där då. Det känslan var ju i det läget att han var ju på väg att sätta tumskruvarna i Västerbo Highflyer. Allt eftersnack får ni efter pausen här. Då väntar vi in Anna lite stallbacken och segerintervju kommer också. Häng kvar i dramatiken V75 direkt. Bert Ljusberg som är president i Republiken Jämtland, va?
normala fall så är det ju det, men idag så heter han Per Linderoth. Daniel Redén är som tränare, den här som Per Linderoth körde till seger, Västerbo High Flyer. Jag vet inte om det gick fram i tv, men jublet på Östersundstravet, jag har aldrig varit med om något liknande tror jag. Nej, det är jättekul såklart, och jag har ju växt upp i den här stan och känner jättemycket folk här, och det är, man tänker tillbaka där allting började, och jag har sett det här loppet sedan jag var 14. Jag är lite tagen jag faktiskt. Du har ju vunnit storchampionatet till exempel med egen tränat. Hur rankar vi den här segern? Det är såklart jättestort, men låter tråkigt att säga, men när man vinner med en egen tränare det är det något speciellt. Men att få vinna det här loppet för mig som Östersundspojk, det är klart det smäller jättehögt, så är det ju bara. Kunde du höra och njuta av jublet på upploppet? Nej, jag koncentrerar mig bara på hästen faktiskt, men jag lovar att jag ska njuta resten av kvällen. Tror du att Östersunds natten tar emot Linderoth med öppna armar? Det kan jag garantera. Och Daniel Redén hade ju sin egen sorbet med, dessutom Tobin Kronos, också vinnande Västerbo High Flyer. 7,86 vinneroddset på Västerbo High Flyer som vinner för det fyra springer om, och tre nummer 9 On Track Piraten, och segertiden skäms inte för sig. 1,11,5 V75-värdet 1742 kronor. Och kvar inför sista avdelningen är 11,515 system. Mosaic Face, Västerbo High Flyer, sida vid sida, 350 meter kvar till mål. Ja, det var ju de som hade loppet i sin hand igenom, men det hände ju någonting i sista kurvan. Vad händer? Linderoths häst bryter ut på min häst. Jag får parera honom i ett litet känsligt skede och rullar över. Ja. Hur hade det gått? Hur mycket krafter hade du kvar? Jag hade allting kvar. Min häst var långt ifrån 30-0. Så det var 100% segern som flög i det läget. Ja, han känner ju hur mycket han hade kvar i sin häst. Så att det är svårt att veta hur mycket Per Linderoth, för han vann ju ganska lätt mot de övriga. Det hade ju blivit en otrolig kamp de emellan över upploppsrakan. Men det är ju jättetråkigt när det händer sånt här. Men det är ju så små marginaler och hög fart, så att det är sånt som inträffar. Jag ska också säga det att intervjun med Adrian var väldigt lång, men vi valde att sända den så här. Jag ska säga det att Adrian hade inga hard feelings mot Per Linderoth. Han menade på att det är sånt som händer i racing. Hästar måste få rumpla till, man måste få korrigera dem. Det är sånt som ingår i sporten. Han sa dessutom att han var otroligt nöjd med Mosaic Face och såg mycket ljus på framtiden vad gäller hästen. Han såg ju i övrigt jättefin ut, så han var ju tillbaka idag, Mosaic Face. Två i mål. Loppets ålderman springer om tillsammans med Kristoffer Eriksson. Fick du någon riktig segervittring? Nej, det kändes bra att träna kvar, men samtidigt så såg man hur starkt Per ser ut, så att jag fick aldrig upp någon riktig feeling. Och med detta tar vi en kort paus här i V75 direkt, lämnar med bilderna på ett jublande segerekipage som tas emot av en älskande piggare röster från Jämtlands stora pris. Upplever jag att det är, kom du också Hans, att det är glada miner här efter On Track Piratens insats? Ja, det får vi säga, va. Det måste jag säga, för att de har haft så fint med hästen och sen han kommer tillbaka ändå, så tycker jag att det är starkt av en igen, tycker jag. Även om formen kanske inte är som han var i vintras, men den absolut kommer tillbaka. Han fick ett snällt lopp idag, det tycker jag han ska leda där, hela teamet här, så att nej, jag är nöjd med hästen. Vad säger Hans? Ja, jag är jättenöjd. Det såg jättefint ut. Det känns ju väldigt fin i värmning och allt sånt där också. Så att han är på G. Vi aktar oss för Per Linderoth ikväll då. Vi smyger längs Östersunds bakgator så vi inte hamnar i korselden där. Det låter som en bra idé. Västerbo High Flyer vinnare av Jämtlands stora pris till Per Linderoths stora glädje, och en månghövdad Östersunds publik fick sitt lystmäte. Tack så hemskt mycket Anders. Jag hoppas att du tar mig på en god bit mat i Absolut. Östersund nu och lite värme. Och att ni kikar på V75 direkt imorgon, då ifrån Norge med Oslo Grand Prix alltså. Hej med er och en fortsatt trevlig lördagkväll.